Uçayım da. Enti mi enes maska? Ve de esu star. Alltså jag slickade. Det känns starkt ändå. Jag är inte beredd. Hej och välkomna till en ny video. Idag ska jag testa de här superläskiga Ghost Pepper-nudlarna. Men det här är av smak av cheese. Alltså så här. Jag har redan förberett, så jag har blandat dem och allting. Jag vet inte om det kommer synas. Jag slickade nyss av gaffeln som jag blandade med först. Och det känns på tungan, så att de här kommer nog vara superstarka. Och i den här förpackningen så var det sås, ungefär som Samyang. De där andra nu när jag äter. Men det var en liten sån här gaffel med. Och jag vet inte om jag kommer klara det. Så. Japp. Och tar en tugga. Och så har jag som sagt, jag har pizzabit här. Mjölk. Jag tar det här först. Okej. Första tuggan. Jag är livrädd. De är varma också. Åh herregud, alltså jag är livrädd. Och nu är det dags. Okej. Okej. Och satan. Man kände att hickan var på väg. Här är nu. Det där kommer bli svårt. Oh.
Det låg en sån här liten nudel där på pizzan. Åh, herregud. Jag var väldigt, väldigt nyfiken faktiskt på hur de skulle smaka. Och ja. Alltså, ja. Försvinn! Jag vet att mina samjagnudlar jag tar eller äter carbonara och cheesen. Deras Scoville ligger på runt 2000, 2-3000. Med de här. Ja, ghost pepper är ju världens starkaste chili. Så som jag förstått det. Och ja, de här var otroligt starka. Rätt svett. Okej. Okay, jag ska göra så här. Jag gör så. Ska ni få se hur de ser ut. Det är lite skillnad att se i burken, men nu ska jag inte komma emot min kära pizzabit här. Och lampan. Nu har man det torkat lite. Excuse moi. Men det här var starkt. Ursäkta. Inte meningen att smaska, men det är så starkt. Det är jättesvårt att ta. Styrhygga. Oh. Tycker ni om att äta starkt? Tycker ni om att äta starkt? Skulle jag säga. Kanske lite saktare. Jag förstår det där med ghost. I början känner man det inte. Jag som har tuggat det. Det var väldigt starkt. Lagom. Nu då bara puff. Det är så starkt. Nu kommer jag se ut som en hel knäppis här.
Men det struntar jag i. För jag försöker. Jag ville testa. Men nu har jag gjort det. Smörgåsgurka. Känns som mina ögon har tårat lite. Lite svett överallt. Det känns som att pizzan är stark. För det brinner med mun. Okej. Sista. Nej. Okej. Vi syns i nästa video. Hej då!